heter Helen och jag är biolog och jag jobbar som forskare. Och jag blev intresserad av celler och olika processer i celler i gymnasiet. Och sen valde jag att studera biologi vid universitet. Och jag fick delta sommarjobbare i en forskningsgrupp redan i början av mina studier. Och då blev jag ännu mer fascinerad. Jag diskuterade i molekylärbiologi 2009. Sen jobbade jag som en forskare utomlands i England några år. Och nu har jag lett mitt eget forskningsprojekt här vid OA. Det som jag forskar i cellen är mitokondrier. Och mitokondrier är organeller som tillverkar en molekyl som heter adenosintrifosfat eller ATP. Och ATP funkar som en energikälla eller ett batteri som ger energi till de flesta processer i cellen. Mitokondrier har två membran, alltså det är skilda organeller in i cellen. Och de har också eget DNA. Och mitokondrier-DNA ger instruktioner för att laga ATP. Och jag forskade hur membranet och sina lipider påverkar mitokondrier-DNA kopieringen. Det här är viktigt eftersom ifall det finns mutationer in i mitokondrier-DNA så har man brist om ATP. Och patienter med sådana mutationer har speciellt neurologiska symptomer. Svårigheter att kontrollera sina rörelser. Så som den heter ataxia, när armen till exempel skakar på det här sättet. Så vi försöker förstå vad händer på den där molekylnivån i sådana sjukdomar. Och sen kanske någon annan kan använda våra resultat för att skapa behandlingar som man kan sen använda för att hjälpa. Förstås är det viktigt att hitta lösningar för problem, hälsoproblem. Det är också viktigt att göra grundforskning för att förstå mera. För det mesta gör vi experiment. Så till exempel jag använder levande celler, så jag odlar dem och sen behandlar jag dem med olika sätt. Och sen renar jag till exempel mitokondrier och sen fortfarande extrahera olika lipider, proteiner, DNA och sen analyserar jag dem. Sen ska jag tolka, jämföra resultaten av olika experiment, olika behandling och skapa en modell. Så kan vi också förstås använda mikroskopi för att faktiskt se vad händer i cellen. Elektronmikroskopi ger den bästa resolutionen. Så här ser vi till exempel en vanlig normal mitokondrie. Och sen när vi har behandlat membranet så ser vi att den har förändrats. Den ser inte mer normal eller hälsosam ut. Fluorescensmikroskopi, resolutionen här är mindre. Så mitokondrier syns som en röd nätverk och sen på dem kan vi se gröna DNA. För att studera eller jobba i cellbiologi ska man studera kemi, biologi, lite matte behöver man och varför inte fysik också. Man ska inte vara rädd för naturvetenskapen. Får man använda många olika metoder som att lära sig nytt hela tiden och söka lösa problem och det finns en massa utmaningar som gör det speciellt intressant. Och i cellbiologi jobbar man alltid i en grupp som gör det också mer intressant att man kan umgå med människor som är intresserade av samma saker och sen kan vi diskutera och komma på olika idéer tillsammans.